står här med Nordin Gerzic efter 1-0-segern mot Syrianska. Nordin, hur var den här matchen? Ni vann med 1-0 och ja, det är 2-1-0 vinster i rad nu. Ja, men i första är det ju väldigt tillknäppt. De spelar man-man på mig och Vidoja. Då blir det att jag och Vidoja får springa väldigt mycket utan att få så mycket boll. Eller vi får boll, men då... Då blir det väldigt trångt för oss där. Då borde andra kunna utnyttja det bättre. Men sen är andra visst att det skulle bli så. För det är många lag som brukar göra så här. Och de, i andra orkar de inte. Så att, då fick vi lite mer ytor och då var det mycket bättre också. Så, en dålig halvlek är en helt okej. Inför den här matchen och efter Göteborg då, så pratade ni om att förbättra offensiven. Hur tyckte du det gick? Funkade det som ni hade snackat om innan? Nej, det är inte riktigt. Vi får inte igång riktigt passningsspelet som vi brukar ha. Lite för dåligt tempo fortfarande i många fötter. Men som sagt, det blir bättre och bättre. Nu var det bättre än mot Göteborg, så vi får jobba lite mer på det. Så ska det nog gå. Sen alltså, jag hade ju nyförvärvet Valdetrammen väldigt bra första halvlek där. Och vi kan ju inte prata med honom. Han förstår inte så mycket engelska vad vi har hört. Vad säger du om Valdetrama, om hans halvlek? Vad tillför han ÖSK? Han har ju väldigt bra kvalitet emot den. Han är ganska lik Ronny i sitt spel. Men samtidigt så Valdet är ju inte riktigt i form än. Han blir bara bättre och bättre. Så vi kommer få se ännu mer bra grejer om honom. För man ser på honom att det är en klassspelare. Men han har inte riktigt orken än och inte riktigt tempo till kroppen än. Men som sagt, han tillför oss väldigt mycket. Han kommer förbi nästan varje gång, fast han inte är i speciellt bra form. Så... Men han kommer bara bli bättre och bättre också. Och i veckan så meddelade du några bra nyheter till officiella sidans webb-tv, va? Där du berättade att du heter det. Ja, det var egentligen vad du bekräftade de grejer du tidigare har sagt om att du ville förlänga och att du vill vara kvar i Örebro. Har du någonting nytt där, eller det är samma som tidigare? Ja, det är fortfarande. Vi sitter fortfarande och förhandlar och vi håller på med det ganska intensivt. Så vi får helt enkelt se vad som händer. Men mitt mål är att vi ska förlänga. Och ÖSKs mål är att vi ska förlänga. Nu gäller det bara att hitta balansen där allting ska stämma, om man säger det, i kontraktet. Så vi är ganska nära varandra, men fortfarande en bit ifrån, om man säger. Så vi får se. Är det jobbigt att förhandla om ett kontrakt mitt under en säsong? Liksom, mitt under brinnande säsong? Inledningen av den dessutom? Nej, inte egentligen inte. Om båda två samma mål att det ska gå i hamn. Liksom. Så att, då är det rätt så enkelt. Utan det är en förhandling är alltid en förhandling. Så är det ju. Och det brukar gå ut på tiden. För det är många som ska vara med. Ibland kan inte jag ha inte tid. Men samtidigt som... Men det ska nog lösa sig ganska snart. Och din form? Hur är den? Nej, det börjar ju också. Jag är inte heller i toppform. Jag fortfarande saknar lite kvickhet och... Lite snabbhet i hjärnan liksom. Men som sagt, jag håller på. Jag är på uppgång liksom. Jag missar ganska mycket, men samtidigt så känner jag mig ändå helt okej konditionsmässigt. Så det är fortfarande lite kvickhet och sådär. Lite mer balans i hjärnan, om man säger. Jag vill för mycket. Det är alltid så. När jag inte är form, då vill jag för mycket. Då blir det lite sådär. Men jag tyckte ändå att jag gör ganska bra match idag faktiskt. Du är kvitt infektionen, eller är det någonting som du har lagt bakom dig nu? Ja, nej. Nu är det helt borta. Nu gäller det bara... Hitta balansen och träna hårt och utan att alltså anstränga mig alldeles för mycket. Och nu har det blivit så att jag har kunnat träna hela tiden. Så det är ett par veckor till så ska nog gå i toppform. Nu kommer det här 10 dagarna kommer perfekt. Så nu kan jag löpa lite kvickhetsträning och lite uthållighet, konditionsträning. Så mot Gävle hemma borde jag vara i väldigt bra form. Grattis idag. Tack så mycket.